Gjort av Patrik Englund. Christer Mattiasson på kanten. Ja då. Ja. Det är mål. Ja. Neboša Novaković. Det kom mycket överraskande, men var fräckt gjort av Neboša. Mycket bra gjort. Han går ner på huk nästan och skarvar in bollen. Som jag till det härifrån är otagbart. Det får sitta på pris här. Också ett mycket bra grej av Mattiasson som behöver lite framgång här. Går ut på vänsterkanten och slår ett mycket bra snävt inlägg mot främre stolpen.